Det är dags för Alex att dra av några repor. Äntligen! Vi kör en till. Så det som hände efter vi gjorde lastbilsturbobygget. Har du någon bult att lägga i här? På luftmassemätaren. Så här har vi dragit tryckröret. Ner och upp. Så den turbon rasar. Lagren var väldigt utslitna. Så det var alldeles för mycket glapp och olja tryckte igenom in i avgassystemet. Det var mycket på samma gång. Ja. Alex hade inget garage, inga nya reservdelar och en annan bil att använda. Så det var så här, do I really need to do this? Så nu har jag skruvat upp väldigt snabbt en turbo som jag har haft liggandes i flera år. Den är faktiskt från Biltema. Så det är Biltemas prestanda turbo. Och det ska vara en typ en kopia på KKR 330 för mig. Typ god för 350? Ja. Så att istället för att pressa allt ur en lastbilsturbo, vilket inte funkar bra, kommer vi pressa allt ur Biltemas pressande turbo. Oh yes. Så nu kör jag bara olja in och olja ut. Så i och med att jag bara kastat ihop det här så är det inte så snyggt. Jag var tvungen att bygga en brukföristuk. Ja, en bygga en downpipe flens och sen så har jag inte svetsat hela downpipen så det. Ni 10 000 som följer mig på Snap har sett. Vi har lagt upp lite teasers från Alex har byggt på den här under veckan. Så vill ni fortsätta få såna att veta vad som ska hända innan videon såna släpps så måste du följa på Snap. Den kommer upp här nere. Så att troligen nu kommer det komma mer filmer med den här eftersom den är up and running again. Och idag ska vi väl, det blir väl lite test and tune antar jag. Ja, jag skulle behöva se över några vakuumslangar och så behöver jag byta dump. Jag gillar inte ljudet från den här. Hur låter det? Är den nästan skruvig? Ja. Han borde köra utan, eller hur? Ja, vi vill inte slå sönder. You will kill this turbo! Ja, smidbesunnen. Alltså det är Alex som har byggt upp det här. Jag har inte ens typ vetat något. Jo, det har jag. Men han skrev nu, bara kom förbi, jag har nytt garage. Jag bara, jag kommer. Så han bara, jag är klar. Jag skruvade ihop det här igår kväll. Typ allt. Sen så läckte det från oljereturen. Så jag fick svetsa och bygga om en ny fläns där. Och man orkar inte filma när man är själv. Nej. Det är så jäkla tröket. Och nu tror vi att det är tätt. Så behöver vi ut och åka. Jag har inte åkt med en ny turbo. Så vi drar med allihopa med kamera och hela grejen. Let's a go! Yes. First to start! Bra startat du! Har du någon mål? Det är dags för Alex att dra av några repor. Så fort vi har varmkört så blir det några repor. Härligt, äntligen! Turbovin!
det är skönt att boosten är hela vägen. Tidigare så har man ju tappat boost. Train baby. Oh, fuck no! Oj! Det är en drivaxel som inte kommer härifrån. Man byter dumpventil. Så där, då var vi klara. Åh, så var det skarv. Det är... Ja, men då är fel size. Du märker ju direkt. Det är bara starta bilen och gasa en gång. Right away. Den här satt innan. Jag gillade inte ljudet från den. Det här är en SSQB. Det passar svinbra på typ S13. Skyline, japsare. När man åker Volvo, Saab, svensk stål, då vill man ha... Jag ska bara skicka laddet. Vi provar. Låter ingenting. Nej, nej, gör ju sitt jobb. Ja, fast when pressurized. Ja, det där var ju på 0,1 bar. Jag tror den behöver mer avlastar. Take it easy. Konstigheter. Den här jävla ratten är ju så väldigt fel att sladda med. En liten underhållskontroll då. Är det på mini? I cannot see. Can you light it? Jag kan lysa till din kroppshydda. Vilken ska jag lita på? Var den på minimum? Mm. Vad håller jag med dig? Minimum är det... Nej. Har du inte? Öljet. Från minsta till högsta på stickan är det 1 liter. Ska sitta där.
Jättesvårt att säga. Jag skulle säga att den är full, precis full. Vad otroligt. Ja. Precis full. Men då ska den inte ha dragit något. Okej. Cool appajul. Mot garaget. Åh! Vi måste visa våra sophantering. Well, papp. Brännbart. Plastförpackningar. Metallskrot. Det är jätteviktigt att sortera. Nej, men på riktigt. Alltså, vi som håller på en hel del med bilar. Det blir ju ganska mycket skräp. Och speciellt då farligt avfall, alltså typ motorolja och sådär. Så ja, nu sorterar vi hjärnet. Det borde ni också göra. Alltså det låter som att det är säljning, men det är inte det. Ja, jag sorterar så mycket som möjligt. Vi bor ju på ett område där man sorterar in i, vad heter det? Sophuset. Ja, alltså vi har en egen sorteringsstation här också. Så. Men i alla fall, om vi ska prata lite om Alex 945 Turbo, varför ska jag göra det själv? Varför är inte du med? Det är din bil. Vi har lite kameran. Det här var del 2. På del 3 ska vi försöka pressa gränserna i hur mycket vi kan plocka ur den där. För du ska ju börja bygga en maskin på sidan, eller hur Alex? Det är tanken. Så då tänker vi att den här maskinen maxar vi. Typ. Och så kan det vara kul att ha en vinterbil som går bra. Så troligtvis kommer jag åka Vimer i vinter. Och troligtvis kommer Alex åka 945. Ja. Men som ni vet på den här kanalen, när det dyker upp en bra deal, då kommer en ny bil in till kanalen, så är det bara. Jag försöker vara lite snål och sparsam så att man kan köpa sig en drömbil någon gång. Tack för att ni har tittat idag på vår kanal här på Kulbjul. Var du ny på kanalen så måste du trycka på prenumerera och den här lilla klockgrejen så att du inte missar fler videos. Sen har vi en Instagram, vi har en Facebook, vi har en Snapchat och alla de grejerna, de kommer ju i slutskärmen. Missa inte att läsa beskrivningen, det finns viktiga länkar där, så hörs vi sen. Hej då! Du gjorde inte den, eller hur?